Jag blev så förbannad. Så jag tog och ringde upp honom och sa, vad är det för jävla skit du målar? Vad sa han? Så att till slut så sa vi, fan, vi måste träffas och gå ut och ta en grogg någon gång. Hej. Hej Frank. Vad kul. Vad roligt. Frank kom hit. Vad roligt. Ta en glas vin. Hey. Ja, du måste hälsa Mikaela Henrik här. Ja, vad säger man nu? Vad trevligt. Ska ni skiljas? Vilken fin utställning. Har du redan hunnit titta? Herregud, vilken idiot jag är. Nej. De såg att jag kom nyss. Jag ska kika runt lite, men jag gillar idén med skilsmässa. Oh, ännu värre. Du förstår så tycker jag att det är för privat. Att vi inte lämnar oss för mycket. Jag menar, det här handlar ju inte bara om vårt samhälle. Nej, men alltså definitivt inte, va? Men alltså, Frank, men är det här som allting har kretsat kring det senaste jo, år? Jo, jo. Mm. Alltså, nej, han bara tror att han är lite pryd. Kika runt lite. I alla fall, vad var vi? Det här är en tröja jag stickar åt Henrik. Mm. Tycker du om den? Mm. Mm. 8 månader tog jag. Men Henrik, jag använder den aldrig. Sa att den sticktes. Jag blev så jävla sårad. Jag repade upp vartenda dugg. Ska jag kolla här nere också? Nyfiken. Vet jag. Kanske haft en båt ihop. Eller någon typ av hangar. En sån här konsttjej skulle man haft ihop det med. Oh, gud, hon är ju vacker. På något sätt är det sexigt med kvinnor som ser så här allvarliga ut. Hon målar säkert själv. Eller någon typ av pantomimskådespelerska. Jag tycker hon påminner om hon smäller mjölk ur sina bröst i senaste Hustler. Herregud, vad är för referens jag har. Jag tyckte hon tittade på mig. Såna oförskämda slynor från Konstfack. De tittar väl på vem som helst i en stud. Nej, hon tittar på mig. Hon vill ligga med mig. Det kunde jag kalla henne för. Nå, tack. Jag funderar precis på om jag ännu skulle köpa den här och ha i vardagsrummet. Jag tycker du köper något att typ tycker den. Jaha. Det är mer än stil. Ja. Henrik har gjort avgjutningar här utav sin penis också. Ja, så det var hans. Ja, jag visste inte vem det var. Jag kände det var lite oartigt att fråga. Så. Jag ska presentera dig för lite trevligt folk här. Det är... ja. Har du träffat Sofia? Det är hon. Jag kommer stå här som en idiot. Vad ska jag prata om? Hej. Vad roligt. Vad är det som är så roligt? Säg något vettigt nu. Förlåt att jag frågar en dum fråga, men är det någon själva här på bilden? Ja, så det är väl delar utav dem. Det kände också det. Det är lite lättare att känna igen folk på ansiktet än... alltså, så här. Tycker du? Ja. Jag tänkte att det var själva orsaken till skilsmässan. Jaha. Ja, jag tänkte också det. Kanske är otrohet. Nej. Jag tror inte de är sådana som skulle skilja sig för en sån sak. Nej. Jag kommer att tänka på en skämteckning som jag såg. Det är ett par som kommer ut från äktenskapsrådgivning. Och så säger den ena så till den andra, sex med varandra, varför har vi inte tänkt på det tidigare? Hon verkar ju helt ofarlig. Hon tittar faktiskt på mig. Jag kanske borde gifta mig med henne. Jag är redan gift, jag vet. Men ändå... Där står vi och skrattar. De kanske har haft jättejobbigt. Ja, det är ju det pris man får betala om man ska få ihop en sån här utställning, eller hur? Jo, det är sant. Ja. All konst föds ju lidandet. Mm. Speciellt presenningen. Åh oh, gud, hon luktar gott. Hon sa att jag verkar vara en sån trevlig kille. Fan, jag måste lura henne på något sätt. Frank, det här är väl, det är ju absolut helt osannolikt att du skulle ha gått omkring hela livet och vara en sån trevlig kille som en sån tjej som hon uppskattar utan att veta om det.